Jag heter Marika och jag är lärare i praktisk SFI. Elever i praktisk SFI studerar 50% och är ute på praktik 50%. Syftet är att utveckla språket snabbare och det tror vi att man gör genom att vara ute på en arbetsplats och få se hur en svensk arbetsplats fungerar. I praktisk SFI samverkar vi med arbetsplatser och som handledare får du möjlighet att bidra till elevens språkutveckling och integration. Vi gör allt möjligt, leverera saker, tvätta. Vi kollar på saker om det har trasig eller revmärke på. Vi måste göra också till att bli bra sak och folk tycker om att köpa bra saker också. Jag måste vara idag morgon med det här. Vi pratar hur vi mår varje dag på morgon, hur vi känner, hur vi ska göra idag. Ja, men Adam är ju en jätteresurs här. Han har ett enormt driv och han är väldigt bra stöd för de andra språkpraktikanterna också. Det är egentligen inget speciellt upplägg för de här språkpraktikanterna vi har, för vi har flera stycken, utan de ingår i normal ordinarie verksamhet och det är just det som är att vi pratar svenska, vi skojar och har roligt mycket, vi driver, så. Vi ser ju att det är givande både för de som kommer ut och för oss här på skolan. Där de vuxna som kommer på praktik kan vara förebilder för eleverna. Att de kan få utveckla sitt språk och det är okej att man inte kan allt, men det gäller att våga och försöka och prova. Så det har varit jättebra, vi har fått win-win där också de hjälper oss ute på raster och i undervisningen ibland också. På arbetsplatsen gör jag hjälper barnen och på resten leker med barn. Och det är väldigt roligt här på skolan med barn och med arbetskamrater. De väldigt hjälper mig på språket och väldigt bra, väldigt. Jag serverar mat och sen jag torkar bordet, jag bakar och jag diskar också och sen packar varor. Jag tycker det är bra. Jag vill prova svenska och jag vill få erfarenhet att jobba.